vi alltså här i Rom, Olympiastadion, och vi är ett magiskt program. Då har vi alltså cirka då 40 minuter kvar till matchen här, och det har stått i varenda tidning med stor stolthet i rösten skriker alla romarna: det är Ausverkauf, det är sold out, det är tutto esaurito, det är alltså slutsåld för första gången på 9 år. Så går mot Parma 1-1 som det var fullsatt sist, och det betyder lite över 72 000 här ikväll. Och de vill visa sin publik här idag, Roma, att de kan vara med och fightas in i det sista. De tror väl egentligen inte de ska klara av att nå ikapp Inter. Men en säsong som såg ut som att skulle bli helt förstörd för dem, lika för det som Lanzos och Fem, bara så vänder. Hur mår man riktigt bra? Det är en härlig fotbollsstämning här i Roma för närvarande. Och framförallt, vi har ju ett spelande ruskigt dåligt. Ranieri när han kom, han har så ändrat till de har en helt annan geometri i sitt spel idag. De har alltså låst spelet då och då. De är säkrare bakåt. De vinner matchen med 1-0 bara. Och det är alltså, man kan lita på Roma för tillfället, vilket är ganska ovanligt. Okej, okay. Så såg jag den Roma-gruppen. De ledde med, släppte in 3 mål på 6 minuter. Sånt hade Roma mycket av i början av säsongen. Det händer inte nu längre, det hände då, men det var en säkert en ingångsföreteelse. De vill alltså slå Milan här, de kommer upp på andra platsen. Har i stort sett alla sina spelare med. Pizarro är tillbaka som är viktig, och med Rossi på mitten. Totti spelar inte, men Tony är frisk. Tony finns på bänken, vi kommer att få lagställningar om 4-5 minuter. Spelar väl kanske de med Baptista till vänster och Bucinic där framme. Där är inte över och Pirotta i mitten, och de tre offensiva mittfötterna. Milan ser ut som bäcken spelar, ser ut som för Milans skull Gankulovski inte spelar, Antonini spelar alltså där. Och givetvis vill man behålla det avståndet man har ner, men det har varit väldigt mycket snack hos Milan, även om man är matchen mot Manchester. Och jag tror nog att Roma är lite tändare än vad Milan kommer att vara här ikväll. Jag tippar detta, vi får se.